Då så befinner vi oss i, vad heter du då? Frigiliana. Frigiliana? Frigiliana. Och vi är här ett gäng. Ja, det är bra att veta hur många man ska räkna in. Det är sex. Sex stycken började från början. Vi skulle ut och gå. Och vi ska ut och springa. Och det kanske blir en film. Ja, lycka till för oss. Snart 3,5 kilometer. Vi blev ju för den här. Och bara. Nu skulle vi åka tillbaka till Södertälje. Efter 5 kilometer börjar det bli lite tajtare. Filmade. Ja, ja, ja. Då ska man passera över. Oj, oj, oj. Är det här dagens place? Jag bara håller uppe lite igen. Säga det också. Efter 8 kilometer ungefär, då är det som coolast på den här turen. Och jäkla cool. Efter 10 kilometer så lämnar vi ravinen och ska följa så här tillbaka istället. Nej, det är mysigt! Kör vi! Så på vägen. Där! Det här tycker jag är roligt! Om ni gillar det här, så är det
Jag måste gå fram och kolla. Kameran måste. Jag tar stigen runt. Ja men faktiskt, det här får man väl... Nej men här går det hoppa ner i för sig, går i vattnet. Precis, lite högt och... Nej, jag tror vi får gå runt här. All right. Nej, jag går inte i här. Den här går jättebra att gå. Inga. Jag har ingen sån nerv. Det här. Ja men. Det kan vara coolt. Jag ska bara fånga när ni tittar på. Ja, det är det. Ja, det ställer. Det ser ut som det går upp för, men det gör inte det. Katja. Det är 16 kilometer. Så nära men ändå så långt bort känns det som. Vänta, ser du några? Ja, där. Ja, men titta här. Titta. Hur går det Sandra? Där är de, jag ser dem där nere. Blir det bra här? Jag tror det. Ja. Yay, staden. Ja. Nu är vi tillbaka i stan. Vad blev det? 16, det var 17 kilometer. 18 va? Jaha. Jag har en stor klocka. Vad tyckte du om den här då? Den var ju väldigt, väldigt fin. Varmt, blött och väldigt spektakulärt. Ja. Och en perfekt mulenrunda, måste jag säga. Vi har verkligen varit nere mesta tiden. Rekommenderas om man vill ha raviner.